1337, förläng till gemensam nämnaren och beräkna 3 adar är en halv, och därmed 3 fjärdedelar. Tvåans gånger tabell är 2, 4, 6. Och ser vi redan att vi har 4 där. Så jag förlänger istället bara den här med 2. Så har jag 2 fjärdedelar och därmed 3 fjärdedelar. Är lika med 5 fjärdedelar eller 1 och 1 fjärdedel. Några elever kan kanske tänka så här, en halv och därmed 3 fjärdedelar. Och sen förlänger de den här med 4, den här med 4, den här med 2, den här med 2. Det kommer att funka, men 4 åttondelar och därmed 6 åttondelar. Som ni ser här nu, vi har 10 åttondelar. Som ni kan förkorta med 2, så får ni 5 fjärdedelar. Negativ, eller nackdelen med den här, är att ni måste göra den här sista delen. Ni måste förenkla. När man har gjort den här på det här sättet så behöver man inte förenkla. Det är upp till er, men det funkar. Det kommer att funka också. Vi tar B. Ser vi då 2 tredjedelar, så det här är med 1 fjärdedel. Så har vi, om vi förlänger den här med 4, den här gången kan vi inte göra mycket åt. Därför 3 har vi 3, 6, 9, 12. I 4, 4ans gånger tabell, eller A, har vi 4, 8, 12. Så vi har inget annat val än att förlänga den till 12. Så multiplicerar vi med 4, båda nämnaren och täljaren. Det här med 3, båda nämnaren och täljaren. Så har vi 8 tolftedelar, så det här är med 3 tolftedelar. Så vi får 5 tolftedelar.